3266. Vad heter den? En kurva som ger ett mått på statens skatteintäkter i för olika skattesatser. X procent brukar kallas för en Laffer-kurva efter den amerikanska ekonomen Arthur Laffer. Arthur Laffer. En sådan kurva är, som ni ser här nu då, i multiplicerar med 5x minus 500 i parentes, dividerar med x, subtraherar med 180. Där x är mellan 0 och 100 bara. Okej? Så om ni ser här nu då, jag har skrivit varför grupperade jag grupperade den här, hela den där uppe, därför att det var en lång streck där. Och även där nere jag har grupperat också. Så att min miniräknare, jag säger till min miniräknare att du måste räkna först där uppe. Och sen dividerar du den som är nära, som är helhet då. Det är den som gör det. Okej, så har vi lika med x där. Sen draw. Jag har förberett så att det ser ut så här. När jag gjorde min, då hade jag jättestor. Så hade jag så här. Och sen hade jag, så syntes inte att den ska gå ner. Jag går tillbaka. Out igen. Då gör det också, så att man ser det. Okej? Det är därför att. Det tar kanske lite längre tid, men ja. Vill ni göra mindre så zoom. F2. Zoom out. Gör ni min större så zoom in. Okej? Då ska vi ha, ska vi svara på de frågorna nu då. Bestäm skatteintäkten då skattesatsen är 15%, så x är 15%, 15, så har vi, skriver vi a först där nu. X är lika med 15%, så y är lika med, okej, så g såld, f6. Och sen equal, när vi vet att x är 15, så får vi 38,64. 64. Vad är det i nu då? Skatteintäkter, okej. Okay. Och då har vi x är lika med 25%. Så vårt y är, tillbaka, gissol, f. 6 och sen F1. 25. Jag vet inte vad har vi i Sverige. 60,48. 48. Okej. Okay. Gör en tabell. Jag vill inte göra, ni får göra det. Med 0, 10, 20 upp till 100. Bestäm dig skattens skattesats som ger maximal skatteintäkt nu då. Ska vi titta på det här nu då. Då har vi gissol. Max står där. Och det ska vara 60%. Den ger 100. Så x är lika med. Bestämde skattesats. Ja, det ska vara 60%.